Hej och hjärtligt välkommen hit till Musikens Husakademin i Katrineholm denna söndag. Vanligtvis när jag står här och presenterar konserter så brukar jag titta mig omkring och titta på publiken. Men nu vet jag inte riktigt vilka ni är som sitter. Men varmt välkomna alla ni som sitter hemma och tittar på konserten. Jag heter Ingrid Falk och jag jobbar som verksamhetsledare i Musikens hus i Katrineholm, som är ett litet konserthus och föreningshus. Katrineholms kommun har upplåtit huset till idag 11 föreningar och inom kort kommer det att vara 12 föreningar. För vi har ju ett födelsedagsbarn här idag, en förening som ska, alldeles ny förening som kommer förmodligen att också bli medlem i Musikens hus. Den här föreningen heter NYS, Ny Musik i Sörmland, och är startad i februari och den kommer att täcka upp hela Sörmland. Mer om det senare. Med oss här idag i Musikens hus har vi några musiker. Och det är Ivo Nilsson och Sören Hermansson som spelar trombon och horn. Sen har vi gitarristerna Mårten Falk och Daniel Schwarz. Och även pianisten Johan Karlsson. Åsa Karlberg skulle också varit här och spelat flöjt. Men med kort varsel var vi tvungen att ställa in, så hon kan inte komma. Och därför har vi också gjort en programändring. Stycket Timecraft av Tibucho Monachotla kommer att utgå. Och istället kommer det in ett stycke som heter Dado Dado av Ida Lundén för sologitarr. Jag vill också passa på att säga ett stort tack till STIM. Det är nämligen tack vare STIM vi har möjlighet att livesända med hjälp av Johan Andersson som sköter tekniken åt oss. NYS har fått ett bidrag ifrån STIM. Jag vill också tacka Studiefrämjandet som har hjälpt oss under vägen. Och sen vill jag säga också ett tack till Gunnar Sellberg som gav en donation till Musikens Husakademin. Och det är tack vare det som vi kan göra den här typen av konserter. Nu ska inte jag prata mer utan jag lämnar ord och ton till Ivo Nilsson. Tack så mycket. Vi kommer inleda denna konsert med ett uruppförande som sig bör i en ny musikförening. Ett stycke som jag har skrivit och som jag har valt att kalla Contraria. Contraria i italienska och det betyder tvärtom. Eller om man lyssnar på ordet så contraria, kanske motvind, det kanske man skulle kalla det. En duo som vi kommer framföra här tillsammans med Sören Hermansson på horn och jag själv på trombon.
Från eftermiddagens allra nyaste stycke till eftermiddagens äldsta stycke ska jag spela ett gitarrsolo som heter Toccata Capriccio av Sven-Erik Johansson, som skrevs redan 1969. Och det har ju väckt frågor om hur gammal ny musik kan vara för att vara ny. Det kan man diskutera. Så det här stycket, Toccata Capriccio, är ju... Det var väldigt nyskapande för sin tid 1969, för det var ju ett av de första stycken även internationellt sett faktiskt som i gitarrrepertoaren som bygger till största delen på olika effekter och ovanliga ljud som man kan frambringa ur en gitarr. Och för mig så har det här stycket varit, även om jag ganska nyligen har själv lärt mig spelare, så har det betytt mycket för mig, därför att jag hörde det redan, jag tror jag var 16 år gammal när jag hörde det på EP där min senare lärare Gunnar Liv spelade det här, en inspelning just från 1969, och det var ett av de första mer nutida verken som jag hörde, och det inspirerade mig att året efter när jag var 17 göra ett specialarbete om just Sven-Erik Johansson, där jag ringde upp och intervjuade honom. Så jag fick aldrig träffa honom i verkligheten, men jag hade en telefonkonversation om honom, med honom. Och innan jag spelar det här så skulle jag vilja, det är ju så här att man ibland så
tillägnar man en konsert eller någonting till minnet av döda människor. Men jag tycker det är mycket roligare att tillägna det till någon som är här och kan få veta att den blir tillägnad. Så att jag skulle vilja tillägna det här framförandet till min fantastiska lärare Gunnar Liv, som i högsta grad är med oss och kanske lyssnar just nu, vad vet jag. Så Toccata Capriccio av Sven-Erik Johansson. Så mycket. Då är det dags för ett stycke som jag har komponerat. Och det är ju för valfri ensemble det här. Så det skulle ha spelats på flöjt, horn och trombon ikväll. Men eftersom Åsa blev krasslig så la vi till två gitarrer istället. Det här stycket heter Akt. Och det är en del i en serie kompositioner som jag har skrivit de senaste åren som... man kan säga att det är inspirerad av sällskapsspel och där jag har försökt göra stycken som har ett moment av slump kan man säga. De blir lite olika varje gång, men det finns också ett starkt moment av att man känner igen stycket varje gång. Så att det behåller sin karaktär, men det blir lite olika varje gång. Och det här stycket går till så bland annat att man har ett serie spelkort som vi kommer dra och följa instruktioner som beskriver hur vi ska
förhålla oss och spela till det materialet som står med ganska traditionella noter, helt enkelt. Ja. Thank you.
Ja, om någon gång undrat hur ett sällskapsspel låter har ni kanske fått svaret nu. NYS, ny musik i Sörmland, är en alldeles nystartad förening. Sedan i februari finns den föreningen. Och den är tänkt att inte bara finnas här i Katrineholm utan i hela Sörmland. Så du kanske sitter på någon idé där hemma och har en lokal eller på något annat sätt vill samarbeta med ny musik i Sörmland. Då går det jättebra att höra av sig till dem. Just nu får man bra kontakt via Facebook-sidan. Ny musik i Sörmland, eller NYS heter den, tror jag bestämt. Vi har en ordförande i föreningen som inte finns här på plats, men hon finns ändå med oss via en videolänk. Och ordföranden heter Åsa Karlberg. Och nu ska vi se om ni kan få höra vad Åsa har att säga. Hej och välkommen till den här konserten som alldeles strax ska börja. Jag heter Åsa Karlberg och jag skulle ha varit med, men vaga symptom gör att jag följer rekommendationerna och stannar hemma. Det här är en premiär för ny musik i Sörmland, NYS som vi heter. Vi bildades i februari och är en förening för att sprida nutida musik i Sörmland. Och vi vill arrangera konserter själva och tillsammans med andra musikarrangörer och institutioner. Vi har planer på att försöka kanske göra en festival så småningom, men vi ska bara få ihop lite pengar först. Och så vill vi väldigt gärna ha kontakt med publik. Än så länge finns det ingen hemsida, den kommer att komma. Men det går ju jättebra att kommentera på vår Facebook-sida till exempel. Gör gärna det. Det är trevligt med diskussion. Och det finns ju många åsikter är jag övertygad om. Så välkommen att göra det. Ja, ny styrelse består av mig, Åsa Karlberg heter jag, och Mårten Falk, Sören Hermansson och Johan Karlsson. Och vi vill ju naturligtvis bli många, många fler i den här föreningen. Så passa på att bli medlem, det kostar bara 200 kronor om året. Och nu till dagens konsert. Det är själva styrelsen som kommer att göra olika verk, spela olika musik. Och inte nog med det, det finns två gäster här också. Ivo Nilsson och Daniel Schwarz. Och nu ska i alla fall jag luta mig tillbaka och njuta. Och jag hoppas att ni kommer att göra detsamma. Så mycket nöje och hoppas på återseende. Tack så mycket, Åsa. Jag kan säga att om man vill bli medlem så har vi ett Swish-nummer. Och du som inte råkar ha en penna till hands, det gör inget. Jag tror att numret ses just nu på skärmen. Och du kan också se det i texten under evenemanget. Och som sagt på vår Facebook-sida, NYS, ny musik i Sörmland. Swish-numret är 123 580 68 80. Alltså 123 580 68 80. Och det är om man vill bli medlem. Då betalar man in 200 kronor på Swish-numret. Så blir man medlem i NYS och kan hjälpa till att främja och stötta nutida konstmusik i Sörmland och annorstädes i världen. Nu ska vi gå vidare i programmet. Och då är det Mårten Falk. En kort fanfar. Ja. Jag höll på att glömma det viktigaste. En
hälsning till födelsedagsbarnet, föreningen NYS. En fanfar! Därmed har vi invigt föreningen NYS ordentligt och ljudligt. Tack för det. Nu lämnar jag över mikrofonen till Mårten Falk. Tack så mycket. Ja, då ska jag få äran att spela ännu ett solo-gitarrstycke. Och den här gången så är det komponerat av Ida Lundén. Och det är ett ganska gammalt stycke också. Det skrevs i början på seklet någon gång. Nu har jag inte faktakollat det här, men jag skulle gissa att det skrevs 2002 eller 2003, något sånt. Och jag var inte den första som spelade. Det här skrevs som ett samarbete mellan studenterna i komposition och gitarr. Men jag var på urförandet när jag tror att det var Anders M. Tell som gjorde det. Och jag spelade det alldeles strax efter, ett par veckor senare på konsert. Så jag har haft det här länge på repertoaren. Och det kan man väl säga är ett stycke som på ett plan är en fortsättning i den tradition som Sven-Erik Johansson var en pionjär inom. Nämligen det här att hitta nya ljud på instrumentet och då gitarren i det här fallet. Och det är ju någonting som de som är bekanta med Ida Lundéns musik vet att hon har sysslat med, inte bara vad det gäller gitarr utan på många olika sätt och många olika instrument. I det här fallet så har man stämt om hela gitarren i G, tonen G helt enkelt. Så när man säger G, då menar jag inte G-dur utan bara massa toner G. Och sen så spelar jag i vänster hand, inte med fingrarna som man brukar, utan med Idas mormors muffinsform. Och sen kommer det till det här med titeln som ibland har fått frågor om vad dado dado betyder. Och det är ju det här med titlar. Måste titlar betyda någonting? Det kan ju vara ett egen namn som inte betyder någonting. Och så tror jag att fallet är här. Framförallt så tror jag att det är så att det är en onomatopoetisk titel. Att titeln dado dado beskriver ungefär hur stycket låter helt enkelt. Ja, god dag. Jag heter Johan Karlsson och här är min kollega Daniel Schwarz. Vi ska improvisera tillsammans. Och hur i hela fridens namn ska man presentera en improvisation? Det är ju något vi faktiskt inte, vi vet ju själva inte hur det kommer att låta riktigt än. Men den närmaste en programförklaring man kan komma är nog att vi kommer samtala med varann
Ibland kommer vi vara överens. Ibland kommer vi inte vara överens. Ibland kommer vi lyssna på varann och ibland inte. Men vi hoppas att det ska bli ett intressant samtal i alla fall.
Tack för ert samtal. Jag kände mig lite som när man, om man sitter på bussen så tjuvlyssnar man på ett samtal på ett språk som man inte riktigt förstår. Men man gissar ändå ungefär vad det handlar om. Och så kanske man lägger till lite i sin egen fantasi också. Tack så jättemycket Johan och Daniel. Tack till alla andra, Sören, Ivo, Mårten och även till dig Åsa. Stort tack. Och tack till alla er som var med där hemma. Hoppas att ni nästa gång kan komma och lyssna här eller någon annanstans. Och sen vill jag också säga tack till Johan Andersson och Nico som har klarat tekniken här så att ni där hemma kunde se oss. Vem vet hur det hade gått om inte ni hade varit med. Vi hade inte klarat det här, tror jag. Så det är stort tack till er. Jag vill också säga att nu kan ni faktiskt slå på era mobiler igen. För ni stänger väl av mobilen när det är konsert.